Och där gick starten till V4:s första avdelning, till lika V64:s tredje avdelning, Jägersro Cup, över 3200 meter. Det är en bra start invändigt ifrån nummer två, Last Interviewer. Nummer två, Last Interviewer, är den som ska tänka sig att lägga farten här. Närmst följer nummer fem, Talk My Talk. Därefter nummer tre, Pauline. Nummer sex, Bokan. Därefter har vi fyra, Kalaboka. Och invändigt om där följer nummer tre. Utvändigt om där följer nummer tre, Pauline. Vi har i ledningen nummer två, Last Interviewer. Nummer två, Last Interviewer. Närmst följer nummer fem, Talk My Talk. Som trea har vi Pauline. Därefter följer nummer sex, Bokan. Där är också nummer ett, Jukt Abi. Och sen en liten lucka ner till nummer fyra, Kalaboka. De är snart borta på mitt på bort- och långsidan med oförändrade positioner. Två Last Interviewer. Fem Talk My Talk. Där är sex Bokan. Där är tre Pauline. Där följer ett Jukt Abi som tar sig framåt invändigt. Och så är det ett par längder ner till nummer fyra, Kalaboka. Fortfarande oförändrade positioner. Där vi har nummer två, Last Interviewer i ledningen. Det är nummer två, Last Interviewer med Ulrika Holmqvist. Därefter har vi utvändigt med den nummer fem, Talk My Talk, Josefin Landgren. Rygg på där följer Bokan med Jan-Erik Neuroth. Utvändigt om där har vi Pauline med Elion Chavez. Bakom där Duke Darby, Per-Anders Gråberg. Avslutar fältet gör Kalaboka med Josefin Ingvarsson. Så är de förbi mål och det är ett varv kvar. Då har vi fortfarande i ledningen nummer två, Last Interviewer. När följer nummer fem, Talk My Talk. Därefter sex Bokan, tre Pauline, ett Jukt Abi och så är det en och en halv, två längder ner till fyra Kalaboka. Nummer två, Last Interviewer. Det är inga förändringar i fältet här som har varit på sista biten. Men nummer två, Last Interviewer i ledningen. Närmst följer fem, Talk My Talk. Sex, Bokan. Därefter tre, Pauline. Ett, Jukt Abi. Och sen är det nummer fyra, Kalaboka. Vi kommer in i sista svängstrax och då ser det ut som nummer fem, Talk My Talk, lägger viss press på nummer två, Last Interviewer. Nummer fem, Talk My Talk, Josefin Landgren sätter in stöten och tar över ledningen. Närmst följer nu av nummer två, Last Interviewer. Därefter följer nummer sex, Bokan. Sedan är det ett par längder ner till nummer tre, Pauline. Och så kommer nummer fyra, Kalaboka bakifrån. Nummer ett, Jukt Abi avslutar. In på upploppet med nummer fem, Talk My Talk, som jagar fjärde raka med Josefin Landgren. Nummer fem, Talk My Talk, utmanas nu av Bokan. Det är nummer fem, Talk My Talk. Nummer sex, Bokan. Nummer fem, Talk My Talk. Nummer sex, Bokan. Nummer fem, Talk My Talk, kanske mot fjärde raka segern för Josefin Landgren. Som vann Ole Larsen Young Riders härom sistens. Det är nummer fem, Talk My Talk. Före sex, Bokan. Och därefter nummer två, Last Interviewer.